Jag tänkte prata bara lite kort om hur man övar. Man spelar ett brassinstrument till exempel, så brukar man bli trött i muskulaturen när man har spelat en stund. Och då kan det vara bra att spela kortare stunder än att spela en jättelång stund, så blir man jättetrött så man har ingenting kvar att ge. Så man kanske kan spela 5 minuter och så gör man något annat en liten kort stund, och så spelar man 5 minuter och så gör man något annat en kort stund och så 5 minuter. Och så jobbar man på det sättet och sen får man utöka det där allt efter så. Och sen är det ju också bra att kanske att man skapar en vana. Att när jag har gjort det här, då kan jag spela mitt instrument. Och så. En annan bra sak är när man har spelat, då ni vet, om man håller på med hockey eller fotboll och så vidare. Då stretchar man ju sina muskler. Man drar fibertrådarna utåt i muskeln. Det är samma sak med det här. Då kan man göra så här. Så man stretchar ut den här. Vi ska få se här. Här har jag en liten rolig. Ser ut sådär. Ni ser hur mycket muskler det finns i ansiktet. Och det där det gula där, det är ju aktiverat också då när man spelar. Man blir lite trött. Här runt omkring blir man ju trött. Jag vet inte var jag ska peka här. Men så är det. Man blir trött här runt i muskulaturen. Så då kan man göra sådär som jag gjorde nu. Man stretchar. Så kan man göra. Mm. Sen kan man ju hitta på roliga saker. Man kanske kan göra någon slags poängsystem eller någonting. Att när jag har gjort så här, så när jag kommer upp i viss, då kan jag göra det där. Eller då får jag det där eller någonting. Man får hitta på sina egna tricks för att belöna sig själv på någonting bra sätt. Du belönas ju genom att du blir duktigare såklart, för övning ger ju färdighet. Om man inte tränar, då blir man inte bättre. Och det är samma sak om man kommer med idrott eller med musiken så att säga. Ja, sen kan man ju använda sin mobiltelefon. Man skriver kanske hur många minuter man har spelat eller hur många gånger man har spelat i veckan och har lite koll på det. Det gjorde jag när jag började spela på allvar. Då hade jag en almanacka och så skrev jag hur många minuter som jag hade övat. Och så kunde jag kolla summan av detta på veckan. Mm, det där hade de kunnat göra bättre. Eller bra, det där gjorde jag riktigt bra. Sen också att lära sig lyssna på det man spelar. Hur låter jag? Hur står jag? Hur känns det här? Använda en spegel kanske om man har det. Hur ser jag ut när jag spelar? Eller använda mobiltelefonen. Spela in sig själv. Lyssna. Jaha. Tog jag inte in mer luft än sådär? Nej, men då måste jag ta in ännu mer luft. Och så vidare. Att man liksom lär sig vara sin egen lärare, sin egen pedagog. Ja, det var några små tricks. Men träna, det måste man om man ska nå resultat och bli bättre. Och då blir det mycket roligare sen också när man ska spela tillsammans.